Sissi, förlåt, jag vet inte. Du ska få sova, det är jätteviktigt. Du får lite egen tid så att du kan sova. Men jag var bara tvungen att säga, det hände en grej. Men det var så att jag glömde nycklarna när jag gick härifrån. Men jag trodde jag hade tappat dem, men jag hade inte det. Så jag kom tillbaka och så de låg dem. De låg på alla. Så att jag har dem nu. Så. Sobno, tak osoba.